Veckans Sparpodden, den tar tempen på börsnoteringsklimatet just nu. Sen så noterar vi att många priser både på el, olja, naturgas har gått upp. Vad får det för effekt på ekonomin och inte minst på börsen framöver? Och sen ger vi några kloka råd kring hur man inte säljer bort sig när börsen är lite skakig. Tillsammans med vår sparekonom Frida Bratt. Nu kör vi igång veckans podd. Varmt välkomna hörrni, Sparpodden min vecka. Nya möjligheter. Hur är läget med dig Frida? Jo, men Det är bra. Jag dras som en envis förkylning. Som håller i sig. Men det är väl många som gör. Så jag ska inte klaga för mig. Det, det hör, hör till lite i oktober, känns det som. Ja, eller hur? Jag tror det. Och sen efter covid och allt sånt. Där. Mm. Men, uh, och, och, man kan nästa kanske säga på det temat då börsen har åkt på sig en liten förkylning. Också. Det mm. har ju varit lite så där oro, mm. oroliga tider. En del bolag som uh, har gått lite mindre bra. Jag tänkte Vi skulle kunna prata lite om mm. att spara när det är lite oroligt. Ja, men det är ett bra tema. jag tror verkligen Apropå då, förkylningar, så var ju känslan lite så här... När man har varit liksom frisk under hela sommaren, så går man ju också ju vänta sen: När kommer den här den höstförkylningen? Och så var det ju lite grann, ja. tyckte jag. Kändes, som Efter sommaren, eller ännu tidigare egentligen. Men att det kändes lite grann som nu under hösten. När kommer den här konduktionen? Snart kommer den, ja. eh, den här korrigeringen, för det behövs verkligen. Ungefär så. Och Nu har vi ju sett det lite. Börsen skakar lite. Man får ju också... någonstans börsen skakar och det, negativa till, det, så här, det hade kunnat vara 50 procent ner. Det får man jo, någonstans vara lite nykter och inse. Att har börsen gått ner 5 eller 10 och så där, och den har stått lite still ett tag... Mm. Sen är vissa bolag som faktiskt har gått ner 50 kanske. Men, ja, för men... Det får man ju ha med sig också när man pratar om att börsen som helhet har gått väldigt ja. bra. Hit i år, och Det måste man ju verkligen ha med sig. Där man eh, tänker vi vi fortfarande upp, vad är vi? 20 eller något ja. sånt där förra året. Ja. Eh, så det är klart man måste ha med sig det. Men det är ganska smal uppgång. Alltså, det är ju många bolag, framför allt såna som var favoriter kanske under fjolåret, som inte har hängt med. Nej. Så det är ju verkligen en, det är en ganska, på så sätt, smal uppgång. Ja, det, det är de här värdebolagen, mm. stora, stabila jättar som kanske inte alls hade ett bra fjolår. Mm. Och nu är ju, om vi då räknar från årsskiftet, så är det nio månader, plus liksom. det är ju inte lång tid. Det är ju väldigt mm. kort tid i liksom, ett spararhorisont. Men man blir så lätt fokuserad på, och vi kanske haft en korrektion nu på en månad, det har gått ner lite lätt. Mm. Kanske 10 sedan från någon topp. Och man får inte glömma av det, att börsen, och, och är man investerar på börsen så ska ju det vara för lång sikt. Och att det är naturligt att vi har sådana här perioder. Vi skulle mycket väl kunna se längre perioder där det inte alls Går det upp lika mycket, eller står still eller kanske till och med ska ner en liten bit till? Mm. Ja, men problemet tror jag... för, för det, där, det där påminner jag ofta när jag pratar med ja. journalister Så påminner jag påminner om. Det där, att det här är ett naturligt börsmönster. Att det blir så här. Det är liksom inga konstigheter, men kanske att vi har blivit lite bortskämda. Om ja. man har kommit in och börjat spara på börsen och liksom senaste året så har man ju fått väldigt, väldigt fin avkastning ändå. Eh, ja. och, och, Ja, man kan, man kan, kan egentligen dra det ännu längre. Att vi liksom har ju också blivit bortskämda med att det, det kommer centralbanker och andra till undsättning så fort det har skakat till. Och ja. Det gäller ju om vi backar bandet flera år tillbaka, att det är så. Ja. Eh, att det här, vi, vi får ras, men sen kommer det ändå liksom undsättning i form av stimulanser. eller sådär. Så att det, eh, det här riktiga urblåsningen... Den, eh, den, den kanske vi blir lite ovana vid? Ja. Det var ju då covid, men det var någonting externt och sen räddades det upp ändå. Liksom. Och sen räddades ja, det upp ja. direkt. Man var ju väldigt, väldigt snabb eh, och sen, med sänkta räntor och stora stimulanser. Yep. Ja. Nej, man, man får inse att börsen är hela tiden förändlig. Nu har vi haft ett eh, narrativ. Liksom Riksbanken kommer och hjälper den och räntorna är låga. Vi får se hur länge det håller. Kanske håller ett tag till, kanske inte håller ett tag till. Ja, Nej, men precis. Men jag tycker man ska, alltså, som sparare... Så, jag håller helt med dig. Alltså, man ska tänka långsiktigt. Ja. Det här är liksom ett normalt börsmönster. Det, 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 det kommer korrektioner. Det är inget man behöver oroa sig för. Men jag tycker ändå att det är värt att hålla lite koll på det som händer nu med... Alltså, att centralbankerna sätter tonen för börsen det har vi ju levt med eh, väldigt länge. Men inflationsdiskussionen jag tycker den är mer intressant än någonsin faktiskt. Eh, yep. Just om inflationen är tillfällig eller inte. Eh, och Hur länge kan man säga att den är tillfällig? Hur länge ÄR tillfällig? Alltså, det är ju spännande. <laughs> och När ska den verkligen liksom blåsas upp och bli mm. äntlig? Jag tror att Mycket beror ju också på spridningseffekterna, och det ser vi ju ändå att det börjar kanske bli. att man liksom, eh, Vi har energipriser, och det är någonting tillfälligt så det vill inte centralbankerna inte räknar med. att Det är bara höga energipriser, det, kan vi inte, det, där är bort, det räknar vi bort, det bortser vi ifrån. För det är liksom en tillfällig faktor. Mm. Ja, men sen så om det slår igenom på att matpriserna blir högre, och sen så gör det att... Eh, ja, men, Hushållen håller hårdare i plånboken, det slår mot tillväxten. Alltså det är flera sådana följdeffekter som inte är så himla roliga faktiskt. Och inte minst att vi har ju sett väldigt många råvaror. Mm. Alltså generellt sett på terminspriserna, mm. de är upp. Absolut. Bommul är upp 40%, procent, mm. det kan ju påverka. Mm. <clears throat> Sen har du oljan, står i 80 mm. kronor 80 fatet, dollar. Ja. 80 dollar fatet. Mm. Det är upp ungefär 70% eller något mm. här från årsskiftet. Mm. Precis, eh, kol och naturgas ja. är ju där. Där ja. kanske är det är liksom ursprunget till det som vi lite slarvigt då kanske kallar energikrisen ja. som sker nu. Eh, att det framförallt är de priserna. Det har ju, det har ju politiska förtecken. Ja. Eh, ska man också komma ihåg då i det här. Alltså Det är väldigt många ingångar, men det är ju liksom att priset på utsläppsrätter har höjts. Det ja. handlar om aktiv politik, alltså man vill att det ska vara dyrt att släppa ut mycket. Eh, men då blir det så att priset på Kol, naturgas stiger, efterfrågan på olja är redan hög, men ökar mm. kanske. Eh, och Då stiger energipriserna allt som allt. Och sen I Sverige har vi haft så otur med dåligt väder också. Ur ett elprisperspektiv i alla fall. Och, och Det är det som gör en frågandes. Är det verkligen temporärt? bara? Är det bara tillfällig ja. elprishöjning? Ja, men vi, precis. Vet vi det? För det är ju, Priserna har ju gått upp mm. ganska så mm. dramatiskt. Mm. Jag bara kikade på Vattenfalls hemsida. De rörliga priserna skiftar ju lite vart i landet. Nord har ju fortfarande alltid mm. överskott, men det är ju framförallt liksom region 3, mm. Stockholm och sen region 4, region 4. Precis, där det har stigit jättemycket. det, är så jättemycket. Och det är ju, ja, men Dels så är det har ju det så här, det har inte regnat så mycket som Nej. det behövs. Alltså Man har ju stängt ner kärnkraften till att börja med. Ja. Eh, och Det här är inte bara Sverige, utan det gäller ju liksom på EU-nivå. Eh, att Man har stängt ner kärnkraft och så vill man att liksom vatten och vind ska möta liksom, Istället då, det ja. behovet. Problemet är att det har inte riktigt hunnits med att göra det Nej, i den takt det. som Nej. behövs. Nej. Eh, och sen svårt så, att styra över om det regnar. Svårt liksom. att styra, det, det är ju det också, att eh, eh, det har inte regnat så mycket som behövs, ja. det har inte blåst lika mycket som behövs. Eh, och och liksom, Oavsett vad man tycker om kärnkraften eh, så får man ju säga ändå att kärnkraft är liksom förhållandevis stabil, alltså, det ger energi. Ja. Medan vind och vatten till sin natur är ju inte lika förutsägbar eller lika pålitlig, så att säga. Så det kanske man i alla fall som elpriskonsument, men också liksom industrier och annat, att liksom det är inte lika förutsägbart. Eh, nej, nej. När, när man liksom lägger en så stor del av liksom, att kapaciteten ska, ska ges från de här energikällorna. Och sen så är det det här med överföringen som du säger. Det är ju, tanken är ju att norr ska föra över kapacitet till söder och så har inte det riktigt fungerat heller. Nej. Nej, vi har underdimensionerade elnät mm. och allt det mm. sånt. Frågan är ju då, det är ju rätt många tror jag, som sitter på rörliga mm. elavtal. Eh, om man ska se över det, det kan ju alltid vara värt. att ja. binda på ett år kanske om man nu känner att det, man är orolig kortsiktigt men inte ja, men här, vill binda sig för lång tid. Nej, men precis, Det kan ju kännas skönt. Ja. Å andra sidan så är vi ju redan, det ju svårt i det här läget. För det, det är också ett risktagande ja. som det redan har gått upp. så... så... Eh, där får man resonera lite med sig själv. jag tror liksom på att Ska man vara riktigt konsument i det här så tror jag liksom att man, man kan göra det bästa av situationen. Man får väl se över sin uppvärmning. Man får ja. täta fönster. och, och liksom. Sen att Jag ger inte såna tips som gå upp och dammsug mitt i natten, för då... <laughs> <laughs> för då ja. för det är, där, där, Sådana råd håller jag mig ifrån. Men, men det är ju liksom att ja, men så här, kanske dra ur apparater som är i standby läge där ja. grejer. Det ja. kanske man kan göra. Då. <laughs> Nej, men det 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 blir ju ändå så att det slår på plånboken just nu. För mm. att, eh, Sen årsskiftet i vissa elområden har ju i princip dubblats. Mm. Eh, och, och Då är vi bara i oktober än. Ja, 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 och, och det, är det, är, det, precis, det är väl det som är farhågan. Blir det ja. en sån här riktigt kall vinter, så blir det ju... riktigt. Och Då är ju liksom faran, framför framförallt om man bor i sån här elupp, alltså villa med direktverkande el så kan det ju bli tiotusentals liksom kronor. Dyrare. Men det här, nu pratar vi ur konsumenters perspektiv. Alltså hela den här energikrisen, det är ju också någonting mm. som får jättestor påverkan på så här, men, företag och, och eh, hur de ska planera och ökade kostnader eh, och tillväxten också. Ja. Ja. Eh, det, också så här, Om konsumenter håller hårdare i plånboken så är ju inte det bra för liksom, tillväxten i stort heller. Så man kan liksom, ta upp det här på flera nivåer verkligen. Ja, och Ja, men man hade ju en farhåga där, att, eller man hade kanske en tanke efter covid, att många ville plocka hem produktion. Att mm. man ville ha det närmare, just för att man vet inte om det var... Ja, men man vet ju inte när leveranssystemen kan sättas ur spel igen. Nej. Nu jag vet jag inte hur vidare vi har sett det. Det tar ju, lång, tar ju längre tid. Ja, sånt. exakt. Det fanns en sån diskussion. Ja, det det fanns här en just diskussion. in time och hela ja, den där ja. uh, biten. Det, det, kändes, det kändes som att vi var på väg ut. Ja, det kändes... Sen kommer det inte försvinna. Det kommer att finnas I vissa sektorer och branscher som funkar jättebra. Men i andra fall är det en hög risk. Nu vet jag inte, det känns inte som att det är så påtagligt längre. Men det inte till. Det känns som att det är fortfarande en viss logistikkedja mm. som är lite satt ur spel. Mm. Vi har, den här komponentbristen tisslas det lite om. Globala leveranser är fortfarande mm. antingen både lite försenade på vissa områden eller har priserna gått upp ganska kraftigt. Exakt. Och det... Inte minst nu då oljepriset också stiger. Mm. Flygfrakt får ta över istället för båtfrakt. Flyget blir dyrare för att det Exakt. Drivmedel är ganska dyrt. Mm, så det där går verkligen in i varandra. Ja. Eh, och just med frakt, att det liksom står containrar på fel ställen och ja. lite sådana där saker. Liksom att det är obalanser i det här. Det, för precis som du säger, det får ju återverkningar liksom på andra delar i ekonomin då istället. Eh, nej men det, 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 är, eh... för det känns som att den här komponentbristen, nu. Ja. Det är svårt att veta, liksom, men man hör, man hör lite tisslas så Det känns som att många, i alla fall från retailbolag, bygger upp lite lager just nu inför mm. julhandeln. Mm. Man ser att den är viktig. Mm. Den kommer kanske vara viktigare än någonsin, för nu kommer folk våga gå ut i butiker igen förhoppningsvis. Ja. Och därmed har leveranserna redan från början oktober, in i september, har det varit ganska så satt ur spel. Det kommer säkert fortsätta vara det här nu i oktober, november, för att julen börjar närma sig. Mm. Det är, det är hög shopping-säsong. Vi får se vad det händer med priserna. Att Det ja. är dyrare att frakta. Det kanske är så att priserna också börjar ja, det, Den risken finns ju absolut. Som du säger, Antingen så är det tomt i hyllan där ja. du ska köpa den här prylen eller så kanske den har stigit i pris. Sen vet man ju så att alla prishöjningar det dröjer lite grann innan ja. det får genomslag. Och Det gäller ju även Ja, det kan man säga så här först, ja, men, tipset då till konsumenter. Ja, men, beställ klapparna i tid. Ja. Eh, åtminstone. Men sen kan man sitta man tänker liksom, Redan, nu, redan nu, så att man är säker på att man får hända det. Där. Ja. Nej, men sen, samma sak gäller ju också med livsmedelspriser och matpriser. Alltså, det får ju också liksom, eh, eh, stora effekter. och... och liksom, effekter på julbordet då, kanske. Eh, därför att det här energipriserna, det så har liksom skördar i... Vi var inne på lite grann, så här majs och vete, och sojabönor och sånt där. Det, det, priset på det har ökat. Det är många skördar som har slagit fel eh, på olika regioner i världen. Men sen är det också just det här att bränslepriserna har stigit. Eh, och det måste eh, lantbrukare kompensera sig för. Då stiger råvarupriserna. Livsmedelsproducenterna, dyrare för dem. måste de kompensera sig och det blir gentemot konsumenterna. Då. Ja, just det. Så att det, det är verkligen spännande och det är nånting som sker globalt. och Det är nånting som sker samtidigt som vi har liksom en ja, men lite grann att det börjar, det börjar eh, eh, slå ner på takten i återhämtningen mm. lite grann. Eh, både i USA och i Kina framförallt som har ju varit i en diskussion som har varit i fokus nu några veckor eller längre än så. Nej, men det, det kommer liksom i ett läge där vi redan är så här, Nu börjar den här återhämtningen liksom tappa fart, kanske ja. lite grann. Samtidigt som vi har centralbanker som bara går åt ett håll och det är ju mot ot, åtstramningar. Eh, och det får mig liksom att det är de komponenterna. Eh, samtidigt som vi börjar liksom mullra om den här energikrisen. Vad får det för effekter? Mm. Så det är många komponenter samtidigt som ändå gör att det finns ändå en liten oro också hur det ska slå mot börsen? Ja, det, det blir... jag tänker så här, Man får ha både lite konsumenthatt och lite investerarhatt på mm, sig. Absolutely. I många fall kan ju de vara rätt överlappande, men i vissa fall är de ju inte det. Att, eh, ja, men som im, eller konsument så behöver man ju tänka lite mer kortsiktigt. Mm. Så här, vad händer med elpriser? Vilka utgifter har jag här kommande... Det, det, det är rätt lätt att gissa att jag kommer att köpa lite julklappar. för att ja. Det tenderar att, bli så, liksom, över tenderar att bli så. Men som investerare... man Kanske då ska vara beredd på att det kan ju vara så att vi har lite orosmoln mm. som slår ut över börsen. Mm. Men att vi vet att sånt är ju ofta temporärt. Det flyger ja. över. Uh, I de här lite skakigare perioderna är ju ofta de bästa köplägena. Mm. Säger man ju det varje gång och så har det historiskt sett varit så att det går upp. Det behöver inte betyda att det blir så. Vi kan ju ha stilti i två år också. Mm. Men uh, jag vet inte, det, det tenderar att bli så att man man blir lite kortsiktig på börsen. Man, man får lite panik, här nu. Man börjar plocka hem vinster. och blir lite orolig. måste inte vara fel om man känner att risken är hög. Men det är så dumt att sälja bort sig bara för att det är en liten lätt korrektion. Nej, nej men precis. Nej men, eh... Då blir ju risken att ja. vi sitter här och säger allt vi säger nu bryr inte om det utan vara långsiktiga <laughs> istället. Eh, och, och det blir ju liksom lätt att det blir contenten. Ja. Och Absolut, man ska vara långsiktig. Och som sagt, Det här är ett normalt börsmönster, men det är flera ja. komponenter som gör att, ändå att internationella investerare som kanske är liksom aktiva på ett annat sätt ändå eh, ser flera faktorer som skapar en viss oro. Men är man långsiktig det är klart man inte ska sälja bort sig för det här. Det tycker jag absolut inte. Men det är liksom bra och framförallt så är det intressant att hålla koll på det är jätteintressant. vad som sker i omvärlden och vad som orsakar vad. Så man kanske får se det så, då, lite mer. Att eh, ha det, koll på det här. Nej men Det fin, finns ju ändå en anledning att så där fundera lite kring vilka kan vara vinnande sektorer eller inte mm. vinnande. Vi vet ju sen liksom vi fick vaccinet så har ju de här värdebolagen gått jättebra mm. de klassiska industrierna som inte alls gick bra under covid, för att det var mycket osäkerhet. Nu får vi väl se då om inflationen gör att den där klassiska värde och industri kanske taktar efter lite igen Sen är det också det är svårt att dra breda penseldrag, allt är inte värde och allt är inte tillväxt, utan det kan vara överlappande mm. rätt mycket. Ja, men så är det verkligen. Och vi har ju haft den, vi har ju pratat liksom den diskussionen, ja. värde versus tillväxt. Den har ju varit så, den har ju liksom, det är den vi har, det är de termerna vi har pratat. Ja. Och så har man nästan glömt bort så här, defensivt, som har gått ganska bra på slutet ja. nu också. Eh, så att det finns liksom mer saker och som du säger, de är ofta överlappande. Eh, Nej, men det är spännande. och det finns, Vill man vara en aktiv sparare ändå så är det ju kul att hålla koll på liksom, vilka som ändå är vinnare på de här olika sakerna de här som händer nu i omvärlden. Då kan man ju se att så här råvaror... Råvaror har ju gått bra. Råvarufonder är ju ja. de som, de, den fondtyp som sticker ut senaste månaden. Ganska mycket också. Det, det, är det. Och här blir en bra, bra påminnelse anledningen till varför man diversifierar sig. Mm. Man tänker ju ofta att diversifiering handlar om att skydda nedsidan och det är ju delvis sant. Mm. Alltså, du sprider dina risker. Men man kan ju också diversifiera sig för att exponera sig ja, mot olika saker som kan gå bra. Mm. Att nu blir man lite påmind om att det är rätt tacksamt om man hade lite råvarufonder som ett komplement kanske, så mm. eller som en spetsdel i portföljen. Det har ju hjälpt till att lyfta nu när mm. kanske mm. de andra... Exakt. Och jag får för mig att råvaror har inte varit superintressant. Och har ju portföljen för ganska många. Nej, så har är liksom, det ju varit. Råvarufonder är ju klassisk portföljteori att man ska ha en del råvaror. Men jag tror mig veta ändå att det inte riktigt varit så där att man... Man kanske inte haft det ändå, alla gånger. Nej, jag skulle nog säga att det är rätt få som har haft det. Jag skulle nog också säga det. Det är liksom känslan att det, det är inte riktigt. Men nu visar det där sig att ja, den här klassiska ja. portföljen med liksom... Eh, en andel råvaror, det är inte så himla dumt kanske. Då. Nej, för de eh. växeldrar ju lite. Småbolag ja, som har lite. varit heta tillväxtaktier mm. Mm. nu taktar efter lite medan råvarorna lyfter och mm. man får portföljen att jämna ut sig lite mer. Exakt. Sen kan man ju liksom, utan att investera i råvarufonder, jag menar en Rysslandsfond, ja, då har du ju typ en råvarudel exempelvis. Rysslandsfonder har ju gått, också gått jättebra och det där, de drar ju varandra. Alltså går råvaror bra och olja, då går Ryssland bra därför att eh, Moskvabörsen på något sätt liksom har råvaruexponering. Jag tror det är 60 eller så som har någon form av råvaruexponering av ja, börsen. Så den är ju liksom råvarutung. Det är ju liksom också en av de mest värdetunga börserna av den anledningen också, då, i världen. Så att den här Rotationen mot värde har gjort att liksom Ryssland har gått bra hela året. Men det får ju absolut en skjuts Tack vare den här eh, uppgången. Så, så kan man ju tänka också. Liksom. Det, om man nu tycker att en, rå, en råvaru-ETF inte vad jag vill ha. Nej, Men det går liksom att få indirekt exponering också. Ja. Ja. Sen ska man ju vara, man, man får ju ha en nippa salt med. Så här. Man kanske inte ska slå över hela portföljen till råvarefonden nu. Det är inte det vi Nej, säger. Nej, det är absolut inte Utan det är ju snarare att det här är en påminnelse om att diversifiering både kan skydda ner sidan men också exponera det för positiva saker som kommer att hända på uppsidan. Ja, och sen är det också så att det finns många som inte vill exponera i alltså, ja, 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 Som inte vill av ja. hållbarhetsskäl. Och, ja, och det, det, får man ju, det har man verkligen all respekt. Utan det vi säger nu är bara så här: Det här har gått bra. Ja. Vill man enligt klassisk portföljteori ha ja. den här diversifieringen så kan man ha det på olika sätt. Men, men all respekt för att man inte vill ha den exponeringen. För ja. att det här är liksom inte helt enkla frågor. Man vill, kanske inte vill investera i olja, helt förklarliga skäl. Så är det. Men och, om man nu då ändå vill, att det, liksom, man inser att det är en spetsdel kanske. Mm. att Det finns, eh, det tenderar att gå lite mer cykliskt. Du har inte den här riktigt tydliga, oljepriset kan inte stiga hur mycket som helst. Sen kan ett oljebolag kanske som gör en löpande vinst varje år ändå få en aktiekursutveckling med liksom, Fortsatt uppgång. Men, men råvarorna tenderar att pendla mellan olika prisintervaller. Mm. Så att det finns en cyklikalitet i det. Absolut. Som vi nu verkligen får se då momentum på i, i en uppgång av den där cyklikaliteten. Men det kommer nog komma en nedgång också. Mm. Ja, absolut. Nej, men så allt som allt som ja. summa summarum, diversifiera. Ja, men diversifiera ja. det, det är inte helt fel att göra. Sen är... ska man inte göra det bara för att göra det heller. Alltså eh, ha lite i allt möjligt. utan min poäng är ju att man ska vara lite mer smart när man bygger sitt sparande så att man kan stå emot de här nedgångarna. Mm. Att man då kanske, Om man vet att jag berörs mycket, det är pengar det handlar om. Mm. Jag, om min portfölj faller 20 då kommer jag att få lite panik. Mm. Nu är det, man kan inte läsa sig till det. Man kan inte, det är svårt att förbereda sig. För att Ingen tänker att de ska falla 20 Nej. utan man ser bara uppsidan. Men kan man ändå ställa sig den frågan, att här, kan jag hantera det väl, ja men bra, då kanske jag kan ha lite mer koncentrerat. Mm. Det är fint att bara ha några få fonder, eller liksom en handfull eller två aktier. Men vet jag att det där kommer att göra att jag blir orolig, säljer bort mig när det inte är det bästa läget att sälja. Då ska du diversifiera dig för att skydda dig mot att du gör dåliga misstag. Jag skulle säga att det är en bra sak för de allra flesta. Ja, det, är det, diversifiera ju. Sig. det är precis som du säger, ja. det är klart att det är frivilliga, man gör ja. hur man vill. Ja. Vill man bara ha några få innehav så har man det, men jag tror att det är en bra sak för de allra flesta. Ja. Att liksom diversifiera sig för att ta ner risken eh, i, i sina investeringar utan att lämna börsen. Det är liksom det, det bästa sättet att plocka ner risken egentligen att diversifiera sig över sektorer över regioner, ja. Ja. Eh, utan att hålla på och liksom gå in och ut ur börsen. Egentligen. Nej, men det är ju lite så. Men haken är ju när man har lite för mycket att det är svårt att hålla koll på det. Att Man kanske blir lite väl spretig och att det, allting mm. bara men parerar är, varandra. Ja men Så är det. ju. Och då menar jag ja. inte jag att man ska ha liksom, eh, 118 bolag, <laughs> eh, aktier. utan ja. Det man kan ha för att göra ja. jätteenkelt är ja. ju en fond i botten. Ja. Alltså en bred fond i botten. Typ en global. Eller? Typ en globalfond, ja. en tillväxtmarknadsfond. Ha det i botten. Då. Ja. Sen kan du toppa med aktier som du faktiskt, i bolag som du tycker är spännande att följa och som du har tid att följa. också. Ja. Så ska man kunna göra också. Det, absolut. Men då är det ju viktigt att man inte säljer bort sig i de aktierna bara för att de gick ner, utan Nej. att man hela tiden tänker helheten. Mm. Vad har jag i min portfölj? och har för exponering? Hur hanterar jag när det mm. blir såna här korrektioner? Ja, men och det är det som egentligen är det absolut viktigaste nu. För att Nu har vi sett börsen kanske svaja lite. De som har varit väldigt tillväxtorienterade har fått se sina portföljer svaja. jättemycket. Mm. Mm. Och vem vet, det kanske blir så att börsen som helhet... Vi kanske inte får, 2022 kanske blir ett dåligt börsår. Mm. Liksom så här breda index går ner. Mm. Då kommer småbolag gå ner ännu mer. Fortsatt ännu mer, mm. från de nivåerna mm. vi har nu. Mm. Vad kommer det göra med mitt investerarcykel? Mm. Den frågan behöver de flesta ställa mm. sig. Kommer jag kunna ha is i magen och bara sitta igenom det här? Fortsätta månadsspara? Det, är, det man ska göra, givet att det är ett bra bolag. Men det är svårt. Nej, men Det är jättesvårt. Och som, som vi var inne på lite ja. tidigare. Det var ett tag sen som vi behövde ha såna cykeln ja. eftersom det är väldigt mycket som har gått väldigt bra under lång tid. Men, Absolut. Det är väldigt många tidigare eh, favoriter hos ja. många sparare som har gått dåligt. Så man har ju fått känna på det. Ganska många har fått känna på det, hur jobbigt det faktiskt är. Ja. Och sena saker går ner. Då. Eh, nej, men så Man lär sig mycket om, om sig själv. Och Jag tror man kanske ska vara lite... Alltså vi har, man måste verkligen sätta saker i perspektiv. Vi har haft extremt fin uppgång bakom oss. Eh, vilket beror på liksom, återstarten och ja, allting. Det där känner vi till. Eh, det kanske inte blir så här lika enkelt att spara på börsen? Nej, förmodligen liksom. inte. För då skulle det, bli, kommande år. Eh, ja, det, det, det är svårt att se att det ska ske. Sen ja, det, kommer, från det här läget ja. så är det lite svårt att se att det blir den här oerhörda festen. Eh, utan att vi kanske går in i lite lugnare läge. Eh, i alla fall. Jag, och jag, tror, jag tror inte på något ras, men jag tror att det kanske inte blir liksom lika lika festligt, Nej. <laughs> kanske. Och det tror jag man ska vara beredd på. Eh, och det ska man alltid vara beredd på. Jag säga, är man beredd på det där, då blir det ju en positiv överraskning- ja. om det nu skulle bli eh, en exakt. fest. <laughs> eh, exakt, då blir det... det... Så att, men, men förvänta dig inte att du ska bli positivt överraskad- utan ha måttliga förväntningar. Mm. Mm. Eh, liksom, generellt sett i livet kanske, men framförallt sett- när det kommer till avkastningen på finansiella in instrument- Förväntar man sig för mycket. Det blir så lätt att den där besvikelsen mm. gör mycket mer ont. Att den tar Äm... över och sen så agerar ja. man efter den ja. känslomässigt. Ja. Ja. Och så blir det att man hamnar fel i de här gungorna istället. Att man liksom ja. Ja. Eh, säljer bort sig och så kommer man inte in igen. Nej, men så, så, det är det... var bra. Var, var, måttfull, var, var, var måttfull Det är jättetråkigt men, men livet eh... Så här, resultatet blir ofta lite bättre än det mm. måttfulla, så förväntar man sig måttfullt ja. så blir man i alla fall då lite... Vi var lite glatt överraskade. Ja. Ja. Ja, jag tycker inte det är helt fel. Och det, är ju, det om något är också bra på temat så här börsnoteringar. Mm. Vi har haft 100 plus nya bolag i år mm. och alla de stiger inte 50 procent första dagen. Och det har absolut inte varit så senaste veckorna och det kommer nog inte vara så framöver Nej. heller. Utan... Det var ju ett tag som det var ändå ganska mycket ja. åt det hållet. Ja. Eh, ja, kanske inte 50 då, men att det var liksom i snitt någonstans kanske 20 i alla fall första handelsdagen. Några drog ju iväg mycket mycket ja. mer än så. Jag tror att någon, någon av de här rekordet är ju 140 eller 160 i år. Alltså. Det är mm. säkert någon annan tidigare år. Men det, det är så många nu, så det är svårt att räkna på alla. Ja, men jag faktiskt. jag för mig några av de här i våras där det dubblade sig. Vi har en handfull mm. sådana säkert. Mm. Första dagen bara. Första dagen, ja. och sen, nej men precis. Eh, nej, men jag... Det sker ja, ju inte heller och, eh, Nej, framöver. precis. Och, nej men vi har fått prov nu ja. på några såna. Det, liksom, det är inte en garanti längre. ungefär. Det är inte liksom gratispengar garanterat ja. första handelsdagen. Eh, och det kanske också hänger ihop med att det blir ett klimat som är lite... Eh, eh, Ja, det, det är inte så enkelt Nej. längre. Och Det ska det ju inte vara. Som tur är har vi ju inte sett att det är kraftiga kursfall på var och varannan börsnotering. För då hade de inte mm. skett, Nej. utan då, då hade ju det där klimatet lugnat ner sig. Mm. Utan att det är lite mer måttliga. Även här. Ja, och det är väl Inledningar. sunt egentligen. Ja. Eh, och Det är också sunt att liksom, investerare kanske ja, man tar till sig saker som är faktorer i en IPO som är mer riskfyllda. Säg att vi har ett så här brett täckningsintervall. Ja. Exempelvis. Ja. Alltså att man, man tar till sig när det är någonting i en IPO som liksom borde medföra en större känsla av ett risktagande. Eh, så att det är liksom, och, och att det faktiskt får... Liksom, ja, att man tar till sig ja. det ja. på ett annat sätt ja. än vad man har... Eh, man. Vad, vad som har hänt i alla fall på ja. börsen eh, under de här många noteringarna. Ja, och det blir ju ändå hundra stycken börsnoteringar, det är svårt för alla investerare att hålla fullt koll på dem. Man har ju generellt sett ett jobb och en annat liv vid sidan av börsen. Så det blir ju ändå att man kanske snappar upp vilka det pratas mer om, vilka det pratas mindre om och, och försöker vara med. Men som alltid, var lite försiktig och försök fundera kring vad, vad tror man om framtiden? Många av de här bolagen är, är jag supertaggad över att de mm. har kommit i börsen mm. det här året. Det kommer vara några riktiga stjärnskott mm. som kommer att gå jättebra. Mm. Men inte alla de hundra. De kommer inte nej, på. nej, och jag menar att, att det har varit så otroligt högt tryck på, ja. på IPO-marknaden. Det beror ju på liksom, att det är ju tecken i tiden. Det har ju varit en sån riskaptit. Det har ju till och med varit så att det har hittats väldigt många andra sätt att ta sig till börsen. Alltså Spackar och, och ja, det. Eh, omvända uppköp. Ja, <laughs> Eller det är, har det varit med. Lite sånt där också. Så att det, eh, det har ju liksom verkligen varit trångt i dörren. Alltså alla ska till börsen. Och det är ju för att det har varit just det här trycket och den här riskaptiten. Men liksom lägger sig börshumöret liksom lite grann, att bli lite mer... Ja, men, rimlighet, kanske, ja. <laughs> eh, så, så är det ju inte så att allting kommer att rusa. Och det, men, men sen är det också så här, det är ju ingen som har kanske gått all in och satsat alla sina besparingar i en IPO. Därför att Är en IPO väldigt väldigt populär, att då blir tilldelningen därefter ja. också. Så att det här med liksom, man, många har, Jag tror inte att så många har bränt väldigt väldigt mycket, kanske men, i de som har gått dåligt. Det tror inte jag heller. Och det är faktiskt, det är faktiskt ändå rätt kul att se. Att se. När man är privatsparare och man är lite nyfiken, man ofta satsar mini en tilldelning mm. Det är ju, tror jag bolagen är inte särskilt glada över. De hade säkert sett att man satsade väldigt mycket. Mm. Men de flesta spararna har ju i alla fall greppat nu, mm. att är den populär, då får jag bara mini-mini-mini. minimi. Mini. Exakt. Så att det är inte värt att riskera det och teckna för mycket? För att... Nej, utan då, då, då vet man det. Sen finns det ju alltid det här att det finns liksom en, man hör att det finns en besvikelse. Jag fick inget eller jag fick väldigt lite. Och, och det där är ju liksom alltid någonting man måste påminna om, att det är så det blir när en, en IPO är väldigt populär. Eh, och Speciellt om det finns en, en låg free float. Så det inte finns så mycket som ska fördelas ut. och Det funkar ju inte så att Nordnet får liksom en klump med aktier som, som Nordnet sen sitter och liksom... Nej, den där planera. får, men den ja. får inte. Det, så här. Utan det är ju bolaget eh, som ska noteras som tillsammans med rådgivare bestämmer vilken strategi man ska ha. Ibland så lottar man. Ja. Eh, ibland så bestämmer man att alla ska få, och då blir det liksom små poster. Just det. så att Det är liksom bara bra att kolla koll. Hur det funkar det där egentligen? Så att man inte blir liksom alldeles besviken och arg för att man inte... Nej, men På tal om free floaten, för den har ju diskuterats lite mm. här nu. Det var väl delvis EQT och, och, och allt varför de sålde tidigare och sådär. Men det finns ju några bolag. Storskogen mm. också har ju en relativt liten free float. Ja. Vad va, va är riktlinjerna från liksom börs och sådär? Har man inte satt typ någon riktlinje för hur mycket som ska vara? Men, free floaten ska ju vara minst 25 procent. Ju okay. Men sen är det ju sådär att det kan vara ankarinvesterare. Ja. Som, den egentliga free kanske blir mycket lägre. Ja. Eh. Och free-float, om man ska förklara det för lyssnarna, är ju hur mycket som inte är en eller flera storägare som kanske är mer ja, permanenta. Aktier som ägare. kan handlas. Ja. Alltså ja. aktier som kan handlas av dig och mig på börsen. Ja. Mm. Sen är ju inte de alltid tillgängliga varje dag till salu. Sådär. Men, men eh, generellt sett då en storägare, är inte, de aktierna är inte tillgängliga Nej. för de sitter ju inte och, och köper och säljer lite hela tiden. Nej. Utan det är ju det vi privatinvesterare nu Bara för att jag har mina aktier på mitt konto betyder inte att de är tillgängliga. Men Man räknar det som, man räknar free det som en del i free floaten ja. Ändå. Ja. Men eh, Den då vill man ha ungefär 25 Sen finns det ju många bolag då som kanske inte har riktigt så mycket. Mm. För att mm. Det finns stora ägare som mm. äger rätt mycket mer. Ja, exakt. Och då har ju Det varit... För det är det som det har spekulerats lite kring. eller ja. skrivits kring skrivits liksom. Är det här ett recept? för att... Det har varit lite grann... Så här, ett bolag som noteras med en låg, låg free float. Då har det nästan varit ett recept på väldigt, liksom, att aktien har tryckts upp väldigt mycket ja. första handelsdagarna. Eh, och så får man tro varför det är det så? Får man tro vad man vill? Men men det så... är inte svårare än att det är utbud och efterfrågan. Nej. Det är inte dörren många vill ha aktien och det finns bara så många. Då, ja. går, priset upp. Då går priset upp. Sen är det ju, liksom att vi har ju också att det här ställer till en del problem också för indexfonder exempelvis som mm. måste köpa av den här free floaten. Det är svårt att mm. få tag på. Aktier kan det vara. Och det måste man ju, alltså in en indexfond måste ju köpa de aktier som ingår i ett index om man ska skugga indexet. Så att man måste ju köpa det här. Och det bidrar ju liksom till att förstärka den här rörelsen. Eh, så att det, det, och indexfonder ser inte ut att minska i popularitet? Inte riktigt. Nej. Så att det här kan ju bli någonting som är ännu viktigare kanske för en spararkoll koll på framöver. Och som jag har pratat om det så är det lite lite så här free, en låg free float Liksom det, det, ökar ju, det ökar ju volatiliteten i aktien, Just det. bland annat på, av det här. Ja. Men sen om det liksom, nu har ju vi haft ett gott börsklimat. Vad händer då om det liksom blir riktigt surt? Alltså det, och det är liksom istället så att det försvinner köpare. Ja. snarare. Alltså det, det är, det är bra att hålla koll på det ja. här, Därför in... att det kan innebära en, ökad, en, en stor volatilitet i en aktie. Det, här, det är ju helt och hållet essentiella delar i aktiehandeln, man glömmer ju bort det där. Att mm. Det är ju en auktionsmarknad, det finns köpare och mm. det finns säljare och de budar på vilket pris man vill mm. köpa eller sälja för. Mm. Uh, och när den ena sidan har majoritet så tenderar den att styra priset. Ja. Alltså när det är väldigt många fler köpare så går priset upp, när det är väldigt många fler säljare så går priset ner. Ja. Det här är ju grundläggande grejer i aktiehandeln men man glömmer av ja, Men det är lätt att glömma, exakt. Ja. Så det, man det... tänker att det är bara liksom siffror som går upp och ner ja. och så när man loggar in på appen så Hop, nu har det gått upp idag mm. eller gick det ner idag. Mm. Men det är en aktion, det är en budgivning varje dag. Ja, men det är det. Och det, därför är, jag tycker jag att det är bra att det skrevs ganska mycket om det för det ja. är liksom en påminnelse om ja. någonting som faktiskt är värt att hålla koll på. Ja. Tycker jag i alla fall. Eh, och och samma sätt som det är inte heller nödvändigtvis så att det är jättebra med en jättehög free float, För att det kan ju innebära att det inte finns några tydliga storägare. Och Det kanske det inte det. heller något är något jättebra. Så det, det bästa av världen måste vara liksom bra, för men ändå liksom tydliga och välrenommerade storägare. i ett bolag, ja. tänker jag. Ja, men jag generellt sett tenderar att gilla så med. Jag gjorde mm. någon undersökning när man för ett tag sedan när man, man pratade om de här ägarledda bolagen där det Just finns det. en väldigt stor ägare. Och De har ju historiskt sett tenderat att över, eller utklassa mm. Mm. ägarlösa bolag. Nu mm. finns det ju inte ett ägarlöst. För någon äger varje aktie. Ja, Storägarlöst. Stor ja. Sen ska man inte säga att de är nödvändigtvis dåliga. Du har Swedish Match och jag tror att Boliden. också har... Ja, de två tror jag de... sticker ut lite där med väldigt hög free float. Du har, Swedish Match i alla fall. Ja, du har typ inte någon ägare som äger mer än 5 Nej. eller något sånt. Och de har ändå varit fantastiska bolag över en lång tid. Mm. Så, så att det, det går mycket väl att ha och känns det styrt. Men jag tror ju också på eh, liksom starkt ägande. Mm. Sen ja, men det behöver... Är det. Liksom, börsen är ju till för att det ska kunna finnas en likviditet. Mm. Annars så kan du lika väl vara onoterad. Ja, och det är liksom risken med låg free float alltså det, det är ju att det slår mot prissättningen. Alltså en, ja. att det, det liksom inte, den blir inte effektiv. Nej. Det finns inte tillräckligt med likviditet i aktien. Och, och, ja, då, då går den väl upp eller ner av fel anledningar egentligen. Ja. Mm. Ja, men det är värt att hålla koll på, tycker jag. Absolut värt att hålla koll på. Eh... Och Jag tr tror också, att på tal om det där... Eh, vi får se. NGM vet jag att de har flaggat sedan en tid tillbaka att de kommer börja inleda någon sån här en dagars handel. Eh, där börsen bara är öppen en dag i veckan istället för att det ska vara öppet hela tiden. Mm. Eh, på just det temat, att man vill försöka effektivisera likviditeten. Mm. Spiltan är ju en väldigt populär aktie som ännu inte många kan äga. att mm. Jag tror att Den är ju en sån som kommer att börja handlas där. Mm. Det kommer nog mer info. Och sånt De har, de har teasat om det. Jag vet inte så mycket mer ännu. Men den är ändå lite spännande på temat. Sen får vi spännande. se vad det blir. Mm. men Då kan man ha det i sitt ISK utan att, ja, och sen bara handla lite mer sällan. Sen då, men Tillbaka till börsnoteringar. Det är, det är ändå intressant att det är så många nya bolag eh, som har noterats. och Det är väldigt svenskt. Mm. Det seglade också upp för någon månad sedan eller två att det är ju, gör ju nu Sverige till den största börsen i Europa ja. sett till antal bolag. Mm. Men det är ju väldigt tydligt att det är väldigt många små bolag vi har här. Mm. Bolag som man inte alls annars skulle se i Europa mm. i ett börsklimat. Nej precis. Utan du tar ju väldigt, det är mega cap som är börsnoterat ja. och sen allting annat är inte det. Nej, men precis, så sätt sticker vi ju ut. Men så, så att, ja man ska fundera kring varför det är så, så, ja. så tänker jag att det, här är vi ju också ett folk som eh, har väldigt stort börsintresse ja. generellt. Alltså det är många privatpersoner som följer många bolag på börsen. En notering ger stor uppmärksamhet. Ja. Alltså det röner ett stort intresse bland väldigt många. Ja. Jag kan tänka mig att det också är en stor anledning. Ja, men så är det ju att eh, man vet att som ett ganska litet, mm. i, egentligen ur många internationella perspektiv sett, alldeles för litet för mm. börsen men i Sverige så ser man att äh, men det finns en möjlighet att jag kan resa mm. pengar jag kan fortsätta mm. min tillväxtresa. Exakt, det går att göra här. Det går att göra mm. och det är ju jättekul. Mm. Det är ju det är precis det vi brinner för att ja, vi ska ja, ha det möjligt. Vi, gemene man, kan äga det och vi kan ha det i vårt ISK-konto mm. och få vara med på den resan. Så det är långt från alla bolag som blir fantastiska. Det måste man ju vara med. Ja, men så är det absolut. Men just det att att liksom det finns en attraktionskraft ja. i alla fall att notera. Det är klart att det är det är nej, men det, det är en bra sak och, jag menar, och, och att den svenska börsen också lockar hit bolag som Volvo Cars, exempelvis. Ja, är ju ja. också, eh, det är kul. Det är bra. Det är bra för Sverige. Nej, men det, är bra. Jag tror att det är bra för Volvo Cars mm. också. <laughs> det tror jag också. Om dem. Ja, men men att, det, att, precis, att det både finns de här mm. megacaps och de här, och super, de här super, super, stora. Och de här stora. Att det liksom, ja. inte bara blir det här liksom, små eh, utan att liksom, det finns en, ett spann där, Just det. Eh, där de här riktigt stora också kan... Eh, också lockas och, så att de inte liksom går någon annanstans. Då. För så har det varit lite diskussion om tidigare. Varför gick Spotify? Liksom, varför ja. noterades man inte? Ja, sådär. Och vad ska klanen noteras? Så, ja. Och därför så tror jag att det är en bra sak för Stockholmsbörsen och för Sverige och för Volvo Cars. Även Truecaller ja. var också en sån där. Man hade... Jag hade inte varit förvånad om de valde New York istället för Stockholm, men jättekul att de mm. valde Stockholm. Mm. Att man ändå ser att det finns en relevans som mm. svenskt bolag. Att... Mm. Det går att växa på vår svenska börs. Mm. Och vi, vi står oss otroligt starkt internationellt. Ja. och Det gör det också lite skönt som sparare. för Man tänker ju också sådär, borde jag inte ha lite internationella bolag? Kanske måste jag köpa lite utanländs. och Det finns ju liksom bolag som vi inte hittar i Sverige. Mm. De här stora tech giganterna motsvarande. och så Men vi ska ändå vara rätt stolta med att det finns mycket bra att välja på. Många stora internationella. Många stora internationella mm. Mm. som är ju svenska bolag i grunden och som finns på våran börs mm. Mm. för oss att handla. Ja, men verkligen. Så att man, liksom, det, det är många bolag som tycker att men, det finns en tillräcklig kunskap om, om liksom, sektorn här. Ja, ja. Eh, man behöver inte söka sig någon annanstans. Eh, nej, men så det är, eh, och, och Som sparare så kan man också ha med sig det att ja, man får exponering mot väldigt många marknader via svenska bolag. Ja. Ja, inte minst med ett Volvo Cars, som, mm. eller liknande i den mm. storleken. Mm. Mm. Det är spännande tider på börsen. Eh, vi får se vad som händer framöver. Det är fortfarande några månader kvar. Det lär säkert bli en del börsnoteringar. Det blir då. Ja. Mm. Du, Frida, härligt att ha med dig här i podden igen. Ja, men väldigt kul att vara här. Som alltid. som alltid. Och Till er lyssnare, ni vet att vi ses hörs igen nästa vecka. Ciao! Hej då.